idag är så coola, inte de vill ha det precis, och de lever hellre själva än tillsammans med en gris. Vi män, vi måste rycka upp oss och bli attraktivare, snyggare. Försöka att bli lite mer attraktiva. Låt oss möta dagens coola kvinnor med din och lop och romantik, poetiska inviter, sugande musik och latinoda. Halleluja. Låt oss möta dagens coola kvinnor med latin och lop och romantik, poetiska inviter, sugande musik och latinodans. Dagens kvinnor är starka och de vet vad de vill. De sorterar snart bort oss om vi inte fattar att vi måste bli attraktiva. Latino, loco, rojo.